Hej och välkommen till vår podcast om himlen är flint. Jag är Emil och jag är här med Jakob. Okej, jag tänker vi börjar direkt. Hilmar af Klint föddes 26 oktober i Stockholm 1862. Hilmar dog 21 oktober 1944 i Djursholm. Hon var också en av de första kvinnorna att studera på konstakademin. Hilmars syster Hermina dog 1880 när Hilmar var 18 år. Efter Herminas död målade Hilmar på ett helt nytt sätt, med mer färg och djup. Hilmar gjorde mer än 1200 målningar. Hilmar skrev också ner sina tankar och idéer i flera anteckningsböcker. Däremot visades inte Hilmars målningar förrän 42 år efter hon hade dött. Och det var allt för den här podcasten. Är det klart?